huvuddomares agerande vid utvisning. Blås av. Peka in utvisad spelare. Gör tecken. Ta ett par skär och backa sedan mot spikerbåset. Peka vilket lag. Gör tecken. Kommunikation med spelare under spelets gång. Kommunicera med spelarna för att förebygga utvisningar. Prata så de hör dig. Jobba med skridskoåkningen så att du inte hamnar i vägen för spelet. Huvuddomares agerande vid målvaktsutvisning. Vid målvaktsutvisning ska du peka extra tydligt så att linjemännen ser att utvisningen gäller målvakten.